Yo, mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Säg jag svär-podden med mig, Ali Gorgi, här. Idag har vi en skön gäst som jag hittade på TikTok faktiskt. Sen skrev jag till gästen och det visade sig att vi kände igen varandra. Han hade sett mig på stand-up och suttit längst fram. Och ni som känner till stand-up, sitter man längst fram, då riskerar man att hamna i komikerns skottlinje. Så han satt framför mig och det blev självklart att jag började skoja med han. Jag ska visa er, det är enkelt att se varför jag började skoja med han. Zacke, min broder, välkommen. Tjo, tack så mycket. Välkommen. Tack, det är kul att vara här. Jag är glad att du är här faktiskt. Vi har mycket att prata om. Men bara för att visa mina lyssnare att det är enkelt att skoja med dig. Visa dina naglar. Ser man? Visa till kameran. Ja, exakt. Så ni ser, mina damer, han har blåa naglar. Och ni... Det är en riktig skoja här. Och ni som vet vad jag tycker om manlighet, så sitter jag här med en... Kan man säga att du är man, bro? Kan man? Ja, jag vet inte, jag målar dem idag. Det blir rätt fint ändå. Faktiskt. Är det sant? Ja, det... Alltså, jag är besviken. Du ska, om någonting så tycker jag en man ska ha så här sotiga naglar. Han skulle haft dem målat svart. Ja, exakt. Målat mer på köttbitarna än på naglarna. Exakt. Då hade du fått så här mer uppskattning. Ja, nu är det Apple-klockan här. Sånt, jag lägger den på ljudlös, bro. Vad gör du? Ja, men den liksom, Siri gick igång. Jag hittar inga naglar. Ja, Siri blev, hon är PK, bror. Hon bara, den här mannen pratar dåligt om dagens män. Ja, jag svär. Hur mår du, Zacke? Men det är bra. Alltså, det är måndag. Det har varit en tuff helg. Lite fest och sånt här. Ja, okay. Dags att ta tag i veckan. Just det. Men är Zacke ditt namn eller är det ett smeknamn? Nej, jag heter Oscar. Men mitt efternamn är Zackrisson. Så därav kallas jag för Zacke. Alla i hela släkten har någonsin gjort det. Min farfar kallades för Zacke, min pappa kallades för Zacke, min farbror kallades för Zacke, min storebror kallades för Zacke. Så det är alltid när någon pular hemma på middag och de bara, Zacke, kan jag få saltet typ? Alla bara, ja. Exakt. Ah, shit, vad jobbigt. Men hur skiljer ni? Ni kallar väl inte varandra för Zacke då? Nej. Det är bara, vad säger man, det är inte internt. Exakt. Vart är du från? Vilken stad? Helsingborg. Mm. Helsingborg, Skåne. Okej, och hur gammal är du? Jag är 24, så jag tänkte. Ja, damn, du är ung. Varför tänkte jag? Ja, men man brukar inte tänka på hur gammal man är. Nej, och du vet så här, sist folk frågar mig, det känns fortfarande som jag är 22 typ. Alltså, ja, jag vet. Jag vet exakt, det är därför man tänker. Man blir så här, vad var jag? Just ja, det, sist var jag. Och tiden går så snabbt. Sjukt snabbt. Men jag är 24 bara, flyttat till Stockholm för 2 år sedan. Så bott i Stockholm här nu i 2 år. Mm. Och hur har det varit här i Stockholm, gillar du? Ja, men jag gillar det. Alltså, det händer lite mer än i Helsingborg. Det är kul, speciellt när man håller på lite med typ sociala medier och allmänt så här. Jag vet inte, jag känner mig lite klar med Helsingborg. Stockholm blev ett nice, bra steg liksom. Men jag trodde också så här att Stockholm var hur stort som helst. Men jag började ändå fatta att Stockholm är inte så jävla stort heller. Nej, det är inte så jävla stort. Det tog 1-2 år att fatta det. Men, ja, man inser det alltså, faktiskt. När man, jag är uppvuxen här så jag har vetat det hela tiden. Typ. Ja. Man får med sig det. Ja, exakt. Men man växer in i staden kanske. Så är det. Men jag har ju anledningen att jag hörde av mig till dig på TikTok. Det var för att jag såg dina videos som du delade där. Mm. Och jag tyckte de var fett sköna. Det var från i somras. Ja. Du cyklade ju från Sverige då, Stockholm antar jag. Ner... Nej, Helsingborg faktiskt. Ja, från Helsingborg ner till Kroatien. Ja. Och... Det är inget bättre för mig, SAS strejkade, vad fan ska man göra? Ja, SAS strejkade. Skönt du är, det är bara fuck it, jag tar min cykel. Exakt. Ja, men fett spännande, vi ska prata lite mer om det. Men innan du kom hit så har jag självklart researchat dig. Och jag såg på Flashback att du var gängmedlem i Helsingborg, stämmer det? Nej, du sa att du inte skulle snacka om det. Ja, fuck, förlåt, jag kunde inte hålla mig. Nej, men du var ju, vad heter det, MC-gänget? Ja, det är säkert massa MC-gäng. Ja, men det är mest kända av alla MC-gäng någonsin. Det finns ett gäng nu som heter Satudara. Det var, du vet, det här mordet i Emporia i Malmö. Ja, var de? Nej, men ledaren som blev skjuten, han var ju ledare för det MC-gänget. Ah, typ. Oh shit. Så. Men jag vet, det finns något i Helsingborg också. Jag vet inte om det är typ så Bandidos eller någonting. De liksom har typ så här, inte kontor i Helsingborg. Huvudkontoret. Man ringer så ett 08-nummer. Exakt. Tjena, välkommen till Bandidos. Kundservice. Vi har öppet vardagar mellan 9-17.00. Vänligen, nå oss på mailen, tack. Fan, jag ska ta bort den här. Jag kollar på mig själv. Ja, jag vet, jag märker också att mitt öga dras dit. Ja, exakt. Så, ni som lyssnar, vi har tvn, du vet, så man såg oss, så jag tog bort den. Men så, okej, jag kollade upp dig då innan. Jag såg, det var ingen gängmedlem-grejer jag hittade, det var det inte. Men du har ju varit med på Paradise Hotel också. Var med där en sväng också. Det var hösten 2020 jag spelade in det och sen visades det våren 2021. Okej, så hösten 2020, det var mitt under brinnande pandemin. Exakt, och jag hade precis börjat plugga. Så jag hade gått på universitetet i
5 veckor. Mm. Sen så åkte jag iväg och spelade in PH i 6 veckor. Okej. Okay. Så ingen jättebra start på skolgången, men det var kul. Tog du en paus från skolan när du bara stack eller vad gjorde du? Nej, det sjuka var att jag hade en tenta dagen innan jag stack. Så jag klarade den. Sen kom jag tillbaka. Och så hade jag en tenta typ 2 dagar efter det. Så klarade jag den också. Så jag missade typ ingenting. Det bara, jag fick gå om typ så här några seminarium. Men det var chill. Ja, jävlar, vad sjukt. Hur fan kunde du klara den andra tentan? Jag vet inte. Det var rätt så basic saker. Eller var så här, jag pluggade en turismlinje och tentan var typ hur turismen har utvecklats i form med att tekniken utvecklats. Mm-hmm. Så det var rätt så logiskt att på 1500-talet kunde man inte flyga till Mali så var det en vecka och sen flyga tillbaka. Så det var typ så här, då åkte man med häst och vagn till grannbyn och sen just så kom hjulet och då kunde man... Jag vet inte, det och sen kom bilen och sen båten och sen tåget. Ja, så det var typ sunt förnuft. Sådär. Exakt, det var typ det. Alltså. Och så var det hemtenta också. Just det. Ja, jag fattar. Ja, men fan, vilken tur då att det var en sån enkel... Ja, det var hemtentor. Ja, exakt. Kan man fuska på dem? Går det att fuska på dem? Man ska aldrig fuska i skolan. Ja, det gick. Ja, jag tänkte väl. Jag tyckte det var ju värre när du sa så här, nej men jag pluggade inte, sen klarade jag det i alla fall. Jag tycker alla kids som kanske lyssnar på det här, det, jag tror inte det är många, men om de gör, kommer de tro att jag behöver inte heller plugga, jag kommer klara mig. Men det? Vad har du för målgrupp typ? Det är inte kids då eller? Det började med mest kids, men nu har det blivit typ 25-34 kan man se på YouTube, majoriteten. Men det är också 18-24 en hel del. Ja. Men det är typ som jag också, så mellan 18 och 24 mest. Men går man, slår man, alltså syns man på TikTok, då är det många 18 24, tror jag. Ja. Ja, ja. Exakt. Men så det var pandemin då, men hur kunde ni resa under pandemin och spela in Paradise Hotel? Nej men de var skitförsiktiga med det. Alltså, innan man åkte fick man göra massa coronatester och allt annat också för den delen. Men, och sen så kom de in typ var tredje dag och tog tester på en i pandemin och de var skitnoga med att de som åkte ut fick typ vara helt isolerade ifall de skulle in igen eller något sånt här. Och det kom aldrig in någon från produktionen typ och hade närkontakt med oss, utan de kom bara in ifall de verkligen behövde. Och då typ testade de sig direkt. Eller precis innan de gick in och sen testade de sig direkt efter också. Så man skulle veta att det inte skulle vara något. Men om man skulle få covid där inne så skulle man bli utskickad. Det sa de. Hemskickad då? Ja. Ända från början sa de det. Men jag tror alla klarar sig faktiskt. Ja. Nice. Fan vad sjukt. Vart spelades det här in? Mexiko, samma hus som alltid alltså. Ja, okej. Okej, shit. Fan vad stört. Men jag var med i den säsongen, du hörde väl, det blev sånt Ja, kaos. Jag tänkte komma dit. Så att ni var där i Mexiko, spelade in, ingen fick corona, ni kunde resa. Ja, men fick ni några nyheter från utsida världen? Alltså, var ingen nyfiken på hur det går för pandemin eller kändes det? Ja. Och vi hade inga, jag tror det var presidentval också under tiden vi var borta. I Mexiko då eller? Nej, i typ USA. Ah, okay. Typ så om Trump och Biden och sånt där. Okay, men man fick inte veta någonting, vi hade inte ens en klocka. Så det var som att vi var instängda i detta rummet här, utan klocka, nyheter, tidningar, whatever liksom. Bara att vi hade en lyxpool och varmt. Liksom. Men vad fick du att söka dit då? Nej, sökte inte. Det var typ jag blev kontaktad. Och jag är lite så här busig av mig, lite äventyrare, så jag tänkte att ja, varför inte liksom. Okej. Och hur var processen när de kontaktade dig? Nej, men grejen var att de ville ha med min bästa polare först. Dennis heter han, Mlevich. Okay. Långt hår, ser ut som Tarzan, skitsexy. Shoutout till Dennis. Och så kontaktade de honom och så tackade han nej typ och sen kontaktade de mig och så visste jag att de hade kontaktat honom så jag bara, vadå, ni vill ha med mig för att ni inte tog med Dennis eller? Plan B va? Typ så, plan B. Så de bara nej, så jag bara okej, men om ni tar med mig så kan jag säkert få med mig Dennis också typ, så jag så lite på skoj till dem. Så de bara, ja, kan du göra det? Så jag bara, ey, what the fuck, så ringde Dennis direkt. Jag bara, ey, lyssna, jag sa så här, de sa så här, ska vi köra eller? Sen så stack vi båda dit tillsammans. Ah, shit, vad kul. Så jag och en av mina bästa polare, vi hade varit vänner säkert i, jag vet inte, 7 år eller någonting, stack liksom dit tillsammans. Och båda gick in från start, inget typ sånt att vi fick vänta på den andra, utan vi sa, om vi båda ska vara med, då ska vi gå in samtidigt. Ingen bullshit liksom. Ah, shit, vad spännande. Så det var också en stor anledning till varför jag gjorde det, för jag tror, jag vet inte, jag ser inte mig själv som det egentliga stereotypiska PH-materialet och jag vet inte, jag känner ändå mig som en typ så här väluppfostrad, rätt så seriös kille, inte för att alla i PH är oseriösa, ouppfostrade, men du fattar vad jag menar. Ja, de är så här, de är. She belongs to the streets. Så är det. Men, jag vet inte, så kunde jag åka dit med min bästa polare och då var det också så här, ja, det övervägde. Ja, men jag vi sa så till varandra, okej, tänk om typ så här 50 år
Så här, ska vi sitta och säga, ej, tänk om vi hade varit med i PH tillsammans, bro, shit, det hade kanske gått asbra. Eller ska vi säga, ej, kommer du ihåg när vi var unga och dumma, bro, vi åkte in i fucking PH tillsammans. Ja, exakt, exakt. Ja, men jag tror inte jag har hört att, typ, i alla fall Paradise Hotel har tagit in två bra kompisar på samma säsong, eller kan det hända? Jag har sett att de har tagit med, men då typ den ena varit inne från start och sen har den andra fått komma in, typ, eller så här, eller det har alltid varit någonting, men vi sa, vi pallar inte det, vi båda ska med från start eller inget alls, liksom. Just det, men hur kändes det att komma dit med en kompis? Man är ju lite mer confident och typ så bekväm av någon. Shit, alltså det var så jävla nice. Det var som en riktig trygghet typ. Och jag vet inte, jag visste att vad som än skulle hända skulle alltid ha honom i alla fall. Hade man någon fördel då, försprång bara för det liksom? Lite både och, för det kom typ in någon tjej som följde oss båda på Instagram. Hon visste ju liksom, så vi var skiträdda att hon skulle sprida rykten och sånt där. De andra visste inte att ni var homies? Nej, ingenting. Ja, ni spelar dumma. Ja, exakt. De bara, är ni från samma stad? Så vi bara, ja, typ de bara, känner ni inte varandra? Så vi bara, nej, nej, men för han bor i Kroatien och typ jobbar där. Så vi skyllde liksom på det. Men egentligen så hade han typ så här firat jul hos mig 2 år i rad med min familj, och vi skulle liksom fira jul ihop en månad efter vi kom hem och sånt där. Men vi hade bestämt oss redan rätt så tidigt att vi skulle inte säga så mycket. Varför? Men för att hålla det lågt, det pallar inte få något, alla är emot oss direkt eller något. Just det, det kan ju bli så, bara för att ni är team liksom, då vill exakt. De. Yeah. Men okej, okay, brukade ni prata i smyg då, så här, då? När ingen såg eller vad? Så mycket det gick, men han var inte kvar så länge, han var bara kvar typ en vecka, typ 6 dagar tror jag. Vadå då? Nej, sen åkte han ut. Svär. Ja. Hur åker man ut där? Vad gör man när man åker ut? Är det bara att man blir utröstad eller? Nej, men det är ju typ så här. Typ antingen så är det killarnas vecka eller tjejernas vecka, och så ska man välja en partner typ så här. Och sen så blir det alltid lite vad säger man? Typ som att man sätter krokben för oss deltagare, utan denna veckan får ni inte stå med riktiga partner. Ni måste hitta en ny partner typ så här, och så får man ha backups och sånt här. Och till slut blev det en kille mer än en tjej, och då var Dennis den som åkte ut liksom. Ja, jag fattar. Skulle du säga att det finns en bra strategi att använda om man vill hålla sig kvar där så länge som möjligt? Nej, vet alltså, kanske inte, jag vet inte. Jag tror man ska bli omtyckt av alla bara. Och sen fan vad bara svårt. Hur blir man omtyckt av alla? Det går ju. Alltså jag tänker så här, blir man omtyckt av alla, antingen är man extremt charmig och det är få som är och karismatiska. Eller så är man rövslika. Typ. Exakt. Mm. Jag kör det första. En blandning eller? Nej, men jag vet inte, typ första, men lite andra också. För det var rätt många där inne som jag inte tyckte om så mycket. Alltså så här, som var jobbiga och som jag absolut inte har kontakt med idag. Men där inne, man kan inte alltid säga vad man tycker, för då blir det... Då är det ut. Då är det hej då. Alltså, ja. Och jag körde väl på den taktiken att jag skulle vara, jag vet inte, vän med de flesta och bara försöka vara the good guy som är rolig, som drar skämt. Jag vill inte vara den som drar för mycket attention och drama och sånt. Ja, bara chilla, liksom, ta inte för mycket plats. Och det är sån jag är också i vanliga fall, så det är ingen big deal. Ja, men då är det smidigt ändå. Exakt. Och sen du nämnde ju att det var kaos just den säsongen. Ja, alltså det var fucked. Alltså du vet, så kom in en kille som typ, han... Hela grejen blev att han typ så här drog av BH:n på en tjej, och det hände typ ingenting. Produktionen gjorde ingenting egentligen. Och sen så när det här kom ut på tv då ett halvår senare, så blev det värsta grejen. Spreds överallt, säsongen lades ner. Wow. Det blev anklagelser hit och dit. Ja, jag kommer ihåg det. Shit. Kanske. Men vad gjorde han? Alltså, för att man fick ju höra att det var ett finger som smet in där den inte skulle smitit in. Och om det var sant eller inte, jag vet inte. Jag såg bilderna ju, som alla har sett säkert. Exakt. Jag tyckte inte det såg så jävla allvarligt ut, ärligt talat, personligen. Alltså, men sen jag vet inte. Nej, jag vet ju inte vad, det är bara han och hon som egentligen vet exakt vad som hände. För de, jag tror produktionen också säger att de kan inte se, det som anklagas kan de inte se på videon ifall det hände eller inte. Exakt. Och det är väl därför det inte blev någonting av fallet. Det var typ såhär någon månad sedan det kom ut att det blev nedlagt allting liksom. Men har hon sagt någonting? Nej, typ inte. Jag tror det också, eftersom båda haft advokater och sånt, har de typ inte fått säga någonting. De har inte fått gå ut på sin Instagram. Och men typ hon har ju makten, om det inte var allvarligt, alltså så att det faktiskt var allvarligt, så har hon ju makten att säga såhär, nej men softa, det var... Egentligen. Jag vet inte, det är upp till henne. Jag var bara glad jag var utanför allt det där. För sånt jag gillar inte. Jag tycker sånt är så jävla jobbigt att bara ta på en mental. Hemskt, det var så bro. Skönt att bara vara utanför det. Det var absolut. Liksom inte, det där är ingenting som man någonsin skulle vilja vara med om. Nej, alltså. Nej, varken det eller själva processen. Liksom, allting med advokater hit och dit. Och så precis när alla blow up liksom, och får massa följare och alla frågar och undrar vad som händer. Nej, det var rätt så skönt att det bara lade sig lite. Men har du hört någonting med deltagarna från den säsongen? Knappt. Alltså, jag umgås med typ 3-4 stycken. Dennis då, min broder sen innan. Liksom. Mm. Och sen Ike, Niklas och Tilda. Det är typ de enda jag umgås med. Träffas lite ibland, vi festar ihop, vi gör det ena och det andra. Liksom.
Och han grabben som blev, vet du något om honom, som blev utsatt för, eller som hängdes ut eller vad fan? Ingen aning. Det var han. Jag tror det. Fan, så, jag vet faktiskt inte. Han är underjord. Mm, nej, fan, det jag kommer ihåg själv, det var så många som snackade skit och bara han är hemsk, han är si. Och jag kollade på bilderna och jag bara okej, okay, jag bara det såg ett så jävla fucked up ut. Men sen berättar folk så här, nej men han gjorde si och så med sitt finger där den inte skulle och bla bla bla. Jag bara okej, det låter ju fucked up. Om det är sant så är det inget bra. Ja, det är den. Och folk snackar så mycket, det är som viskeleken. Det som egentligen hände har säkert blivit så mycket mer exakt, nu. Exakt. Folk snackar liksom. Precis, precis. Nej, helt sjukt. Okej, men vem vann den säsongen då? Ike och Moa. Ja, vinner man pengar då eller? Ja, det är typ 500 lax som de får dela på. Ja, ah, okej, okay, så 250 var det, en kvarts miljon. Ja, varför inte? Jag åkte ut dagen innan. Är det sant? Så kom det trea kan man säga. Ja, det kan man väl säga. Det var final var mellan Ike och Moa och sen ett annat par och jag hade åkt ut. Liksom, den sista innan det egentligen. Hur fan hamnar man i final då? Är det att man inte blir utröstad? Liksom? Men också, jag vet inte, det är rätt så mycket spel för galleriet. Jag tror egentligen produktionen kan välja rätt så mycket vilka de vill ha kvar och inte. För åker du ut, vissa kommer tillbaka in igen och vissa inte. Jag vet inte, det är så... Det skulle komma ett nytt Paradise nu. Jag hoppas de har lite bättre... Vad säger man? Lite bättre... Jag hittar inte ordet. Struktur eller upplägg. Typ, för jag tror det här de har kört Paradise Hotel i 10 år med samma sak. Att folk åker ut, kommer tillbaka, åker ut, kommer tillbaka. Det är så här, man är trött på det. Jag var också trött på det. Så fort man skickar ut någon så visste man att okej, den kommer komma tillbaka i övermorgon ändå. Och det var typ så. Är det så? Liksom. Men det känns ju oseriöst ändå. Ja, det känns faktiskt inte så kul. Alltså. Och sen kanske man tänker så här, fan äntligen när snubben stack hem nu. Så kommer han tillbaka, exakt. Man bara no! Man bara helvete. Ja, knas. Okej, men hur var livet efter Paradise Hotel då, när du kom tillbaka? Ja, men det var så ofta jag hade tenta dagen efter. Just det. Och sen så fortsatte jag liksom plugga och jag hade precis flyttat till Stockholm. Ja. Eller jag flyttade till Stockholm liksom precis när jag kom hem. Så jag började jobba så här lite på restaurang och fortsatte plugga och vintern kom och så här. Och sen så till våren när det började sända det då, våren och sommaren, den var rolig och stökig. Alltså. Det var kul. Ja, men var det så här när du gick runt på stan, folk kände igen dig och grejer? Fortfarande lite så, men mest nu är det folk som säger att ej, det är du som har cyklat genom Sverige, och cyklat genom Europa. För jag tänkte också så här att... jag vet inte, min dröm har aldrig varit att bli liksom så här, typ, jag ska bli influencer. Utan jag var mest med för ett äventyr. Jag fick åka dit med min bästa polare. Sen så att man fick lite följa och sånt. Det är bara så här, okej, nice. Vad kan jag göra med detta nu då? Liksom. Mm. Så nu försökte jag utnyttja det. Så jag typ så här cyklade genom Sverige första sommaren då. Direkt med Pedestal. Och så hade jag en massa följare. Så jag sa så här, okej. För jag ville cykla genom Europa. För vi har båt i Kroatien. Okay. Men så var det pandemi. Så min pappa sa till mig, han bara, men kolla upp på kartan istället. Du kan cykla så här uppåt. Så vad fan finns där uppe? Så kollade jag så här på Sverigekartan. Så bara, Kebnekaise är där. Ska jag cykla dit? Jag bara, tjo, varför inte liksom? Ja. Så lite så här på min Instagram. Bara, typ, om jag cyklar genom Sverige, typ så här, känner jag folk på vägen eller något sånt här. Mm. Det skrev alltså tusentals personer. Bara, jag bor i denna staden, jag bor i den staden. Vi hjälper dig, kom. Du kan äta middag här, du kan sova här, du kan göra detta där. Alltså du vet så här. Allting. Så jag bara, okej, fuck it, jag kör liksom. Och jag är ingen cyklist. Alltså, så här, jag cyklade till fotbollsträningen när jag var liten, skolan ibland. Du vet, så här, men jag kan cykla liksom. Ingen sån, jag cyklar inte liksom värsta maraton. Nej. Men så använde jag det liksom, använde mina följare då till liksom, ja men, käka med någon där, träffa folk där och liksom så här, allt möjligt. Bara försökte använda mina kontakter och göra en kul grej av det. Så la ut på TikTok varje dag. Och det gick liksom asbra. Jag tror jag fick 4 miljoner visningar på 3 veckor liksom. På hela min cykelresa, la ut en video om dagen. Och det här var Sveriges cykelresan då? Och då kallade jag det att jag skulle på Sveriges längsta barturné. För jag började i Helsingborg, cykla upp till Kebnekaise, besteg den jävla kullen de hade där uppe och sen kickade hem igen. Så det var fett. Och det tog 3 veckor. Jag gjorde det, alltså det var Sveriges längsta barturné. Men vadå badturné? Bar. Alltså, bar? Ja, jag festade i varje stad. Så sen, varje stad jag kom till så lade ut så här på Instagram. Typ, känner jag någon i denna staden? Så kom det folk direkt till. Så du gick ut och festade på nätterna också? Ja, yeah, festade varje natt i varje stad. Liksom. Hur fan pallade du cykla bakfull? Bra fråga, jag minns inte. Säkert minnesluckor. Ja, men vad hade du för kläder då? Man måste ändå vara stilig när man går på klubben. Det som var grejen, jag fick inte komma in på vissa klubbar i sådana småstäder. För jag hade så här tracksuit. Det du gjorde nära av. Ja, är det sant? Färgglada eller vad fan? Nej, men svart och vitt. Jag hade det. Just det. Och så hade jag typ sandaler. Det var typ det enda jag hade. Och typ 3 par kallingar som jag tvättade så på hotellen och sånt. Ja, det var det. Så bara cyklade i typ shorts och cykelskor och en tisha. Just det. Och sen vissa tacka nej där. Du fick inte komma ja, in. Det var i Sundsvall var det en grej så här. För som du sa så här med måla naglarna och så. Ja,
det var så här, jag hade målat naglarna någon gång och så kom jag till Sundsvall och så hade jag målat tånaglarna också. Jag vet exakt vad du kommer att klicka i. Ja, vilken tänker du? Den här? Nej, jag tänkte den gröna. Den här då? Are you gay? Ah, ännu bättre. Jag glömde bort den. Här får den. Are you gay? Nej, men så... Och då var det... Så träffade jag några tjejer i Sundsvall. Skulle vi gå ut och festa ihop. Jag hade Birkenstock, du vet, sådana sandaler. Och alla de tjejerna också det. Det var mitt på sommaren, typ så här 30 grader, 25 grader. Mm. De hade också målade tånaglar och allting. Så först han säger till mig så här, han bara, du kommer inte in med de skorna. Stod jag bredvid typ 7 andra tjejer och de bara, vadå, vi har också sådana skor typ så här. Han bara, ja men du får inte komma in, de målar tånaglarna. Jag bara, de har också målat sina tånaglar. Jag tänkte, vad är det här för gubbe alltså? Och sen, och så vet du, bara var bortförklaring. Han bara, okej men skit i det då, du får ändå inte komma in för du har pyjamas på dig. Så jag bara, okej, vad är det, han ville inte ha in mig där. Så du fick inte festa i Sundsvall, men alla andra. Exakt, nej men sen så fick jag, så var någon kille i kön också som bara, men du kan, jag bor här borta, du kan hänga med hem till mig och låna lite jeans och sånt om du vill. Så jag bara, fucking bro. Är det sant? Ja, gick hem till honom där i Sundsvall, 200 meter bort. Och sen så fick jag låna kläder och sånt hos honom och så lämnade jag min tracksuit där också. Så jag bara, jag hämtar den imorgon 07.00, sen ska jag börja cykla till nästa stad. Fan vad stört. Så fick jag låna jeans och sånt av honom och ett par skor och sen gick vi och festade. Och sen bara, jag tror till och med jag tog det på vägen hem sen klockan 04 eller någonting. Ja, fan det hade aldrig hänt i Stockholm. Nej, att någon random bara, men ta kläder här. Låna också. Fan, shout out till honom alltså. Ja, jag svär. Fan, fett snäll. Mm. Okej, så 3 veckor från Helsingborg upp till Kebnekaise i Kiruna eller? Exakt. Och sen besteg du den kullen som du sa. Och sen cyklade du hem igen då efter Nej, det? Min brorsa har varit fjälljägare, han har varit militär där uppe i Norrland. Så han tog bilen upp och sen hjälpte han mig att bestiga det. Och det var typ oväder den dagen. Så inga guider hade, eller alla guider hade ställt in sina turer den dagen. Men vi behövde ingen guide för min brorsa då, han har bestigit, jag vet inte, 10-20 gånger kanske. Han gör det på ett arbetspass. Exakt. Så vi bara lånade typ en hjälm och sådana spikskor av dem och så sa de bara, vad ska ni med hjälmen till? Ni kommer ändå inte komma så pass högt upp att ni behöver den. Vi bara, jo det kommer vi typ såhär. Jag har inte cyklat hit för att gå halvvägs. Ja, jag ska fucking upp. Nej, det är klart. Så när vi bestämde oss och sen så var det så dåligt väder och sådana här. Man kan gå upp på 2 sätt. Man går typ upp och sen kan man antingen gå runt hela typ en promenad eller så kan man klättra upp för så här en klippkant. Liksom, okej, så det finns en stig att promenera upp på eller så här berg och klättra på riktigt. Liksom. Och vi valde att klättra. Jävlar, det är lite risky. Jag har aldrig gjort det innan, det var som att klättra på en klätterväg. Och då är det såna här metallsnören som man ska typ haka i sig i, du vet. Men eftersom det hade varit storm och dåligt väder och det var i juli, ibland smälter det och sen när det blev oväder så hade det fryst fast igen. Så de här metalllinorna som man hakar fast sig på vissa ställen satt de liksom fast i berget, så vi bara fuck it, vi går utan lina och sånt. Nej, är det sant? Det är riktigt farligt, det får ni inte göra, jag rekommenderar inte det. Hur högt är det där berget eller den här väggen som man bestiger då? Ja, några hundra meter kanske. Oj, så pass? Ja, det. Och du gick upp utan lina? Nej, det var bara på några tillfällen. Det gick så här, typ lina och sen gick det kanske 30 meter åt sidan, sen var det ett nytt fäste, sen lina 30 meter dit. Just så det var typ några få sådana här 30 meters. Men var det något ställe där om du hade liksom tappat greppen skulle du kunna ramla ner och skada dig riktigt illa. Det var så. Det var hela, alltså hela den väggen är ju typ 200 meter utan något avstamp liksom. Så shit. Yeah. Varför gjorde du det där, bror? Jag ville upp. Ja. Fan vad sjukt. Det är den. Ja, svär. Var du inte rädd att bli trött, få kramp, någonting? Nej, jag vet fan, jag var så bestämd. Och jag tror att allt det finns i pannan liksom. Så här, jag tror allt handlar om inställning i allting. Samma som min cykelresa. Mm. Jag lade ut på min Instagram så här innan, bara, hur många tror att jag orkar cykla till Kebnekaise? Typ, så här. Jag tror typ så 85-90% bara, nej du klarar aldrig. De typ, bara, bruh. Exakt, och jag bara, hey, vad fuck är det här för losers? Tänkte jag, ni måste tro på mig, ni måste tro på er själva. Men ägde du en cykel innan den resan? Nej, jag kontaktade XXL så sponsrade de mig med en cykel. Ah, nice. Jag till dem. Men, du skickade ett mail bara, eller? Nej, men jag gick in i en butik och bara, jag ska cykla till Kebnekaise. Ni har cyklar, kan jag få en cykel? Eller? De bara, det här lät spännande. Vem är du då? Så berättade jag, det ser så många följare. Jag kan lägga ut och tagga er och sånt. Så de bara, okej, vi kör typ. Shit, vad nice. Men sen inför min cykelresa i år så tänkte jag, okej, nu jag gjorde asbra reklam. De fick liksom 4 miljoner visningar för en fucking cykel. Nu jag ska ha ännu bättre liv. Vad var den cykeln värd? Typ 20 lax eller något? Nej, typ 10 tror jag. 8, ja, dessutom det är ingenting. Mm. Man. Exakt. Men jag visste inte att det skulle bli så mycket visningar. Jag visste, du vet såhär, första gången är alltid första gången. Så just nu jag ringde upp typ såhär Sverigechefen för cykel och sånt inför i år. Och berättade, så här gjorde jag sist. Och han bara typ så, nej du får ingen cykel tyvärr. Så fuck XXL alltså. Va? Ja, va? Fuck dem. Och jag tänkte ju så, fan, jag skulle ha värsta dealen med den. Faktiskt. Alltså, så här,
Faktiskt, de kunde i alla fall gett mig en cykel. De kunde i alla fall erbjudit det. Okej, du får en 100%. Cykel, inga cash. Ja, men pratar du inte med någon konkurrent till dem? Jag snackar med skitmånga, men det var också någon sån här grej. Typ att, jag vet inte om cykel, alltså någon del som de flesta cyklarna har görs i typ Ryssland eller Ukraina. Men för de sa typ så här, kriget påverkar nu. Oj, är det så? Att vi inte får våra delar, så vi har inte så gott om cyklar. Många sa det. Är det sant? Ja, och det var typ inte bara en som sa det, utan det var många cykelbutiker som sa det. Shit, vad sjukt. Ja, det måste väl vara någon del då. Mm, men så tänkte jag bara okej, men det blir en dyr resa. Så du vet så här, 3 veckor beräknat skulle ta ner till Kroatien också nu när jag cyklade. För det, jag kanske glömde säga det, men den här sommaren cyklade jag ner till Kroatien. Förra sommaren cyklade jag upp till Kebnekaise. Så för den här cykelresan tänkte jag okej, jag vet nu ungefär vad det kostar, hur långt jag kan cykla per dag. Jag visste liksom det mesta. Mm. Typ så här, jag vet att jag orkar cykla 10-15 mil per dag så många dagar i rad. Sen kanske jag behöver en vilodag, så börjar jag göra kartan. Hur många dagar, hur långt är det till den? Kan man sova på vägen till den staden? Mm. Och så var det typ så här. Men 10-15 mil, är det, vad är det, 150 kilometer typ? Mm. 100-150 kilometer. Ja, exakt. Hur lång tid tog det att cykla på en dag, 100 kilometer ungefär? Några timmar, 6 timmar kanske. Ah, svär. Jag tror ofta cyklar typ 2 mil i timmen ungefär. Okay. Ingen elcykel. Alltså varje fråga jag får, det är så här, var det elcykel? Jag bara, vad är det för skämt? Kunde lika gärna tagit en moppe då? Ja, faktiskt. Typ. Ah. Men ingen elcykel, bara en vanlig jävla cykel liksom. Ah. Och så tänkte jag bara, shit, jag måste ha en sponsor. För det går just rätt mycket om jag ska bo på hotell varje natt i 3 veckor. Ah. Plus käka lunch och middag ute varje dag. Det går rätt mycket cash. Men bodde du hotell eller hostel? Jag tog din hostel. Ja, men ibland hostel. Men jag pallade inte heller så vakna 04.30 på morgonen för att det låg en gubbe ovan sängen och snarkade. Så jag tog alltid typ så här, ett hotell eller hostel som var liksom ensam, eget rum, men så billigt som möjligt. Så ibland blev det typ 250 kronor per natt och ibland det blev typ 900 kronor per natt. Just det, ja. Så första stoppet var Berlin, eller? Mm. Och det var från Helsingborg? Exakt. Mm. Eller det blev, vad blev det? Första dagen så cyklade jag ner till Trelleborg, tog färjan över till Tyskland och då sov jag på färjan på den natten. Och sen så cyklade jag, tror det var 2 städer, sådana små städer, jag bara stannade en natt och sen cyklade jag direkt igen. Sen när jag kom till Berlin, då stannade jag, så hade en vilodag nästa dag. Och då gick ut, festade lite i Berlin, du vet så här, inte, man lär känna folk. Du vet, om man är lite, om man lyfter blicken från typ telefonen så träffar man rätt så härliga människor var man än är. Alltså. Mm. Så jag gick till någon restaurang, käkade istället för att bara sitta vid min egen telefon och scrolla på TikTok och sånt. Så jag gjorde min TikTok-vlogg på restaurangen, typ la ut den och sen kollade så här. Såg jag någon annan typ ung, snygg kille sitta i baren ensam, gick fram så bara, shoot, typ, are we drinking tonight? Och han bara, yeah, waiting for a girl, I'm going on a date och sånt. Mm. Så bara, okay, fine. Mm. Typ så, om de inte kommer, säg till, typ så här. Ah. Men så kom den och tjej och han bara, sorry, typ så här. Men fatta, bara man social, är appelsinad. Så här, exakt. Hade jag bara suttit där och fortsatt scrolla på TikTok hade inte något hänt. Och sen till slut träffade jag någon och så visade sig att han bodde på samma hotell som mig, så tog vi en öl ihop. Och du vet, så hängde ni den kvällen? Ja, liksom, men lite gick så. Ut, men han var också, jag vet inte, han var lite weird. Vadå då? Så jag hängde, han började typ så, han bara, vilket rum bor du i och sånt? Ja. Så jag bara, jag vågar inte, jag kommer att låsa dörren i natt. Alltså, tänkte något. La han sin hand på ditt knä vid något tillfälle när ni pratade vanligt? Han la handen vid höften. Åh jävlar! Så här midjan typ, bakom ryggen, han kollade djupt i ögonen. Ja, vad creepy man är. Nej, men sen då var jag i Berlin och sen vilade jag nästa dag, så här chillade. Och sen vidare typ. Några småstäder, sen Prag, sen några småstäder, sen... Ja, vad fan var det med? Vad var det för städer? Fan, glömt. Men vilken stad var najsast som du hade det roligaste i då? Prag var jävligt nice. Uh-huh. Och sen var jag i Bihać i Bosnien. Okej. Okay. Bihać var nice. Alltså. Vad fan hände där? Jag vet inte, allt hände där på samma dag. Jag hade en vilodag där också och då var det typ så här... Du vet, man kan blåsa upp såna här saker i en flod. Så här hoppborg typ. Ja, och sen hoppar du där uppifrån så bara poof. Ja, jag såg, det var den videon jag såg. Ja, var det det? Ja, tydligen var det typ så. Bihać mästerskap i det. Det är samma dag som jag var där. Jag bara, va? Och sen skulle jag bara gå ner och ta dopp i floden. Och sen bara ser jag skitmycket folk står där och kollar. Så bara är det typ ja, men SM liksom. Statsmästerskapen i gummihop. Fan vad kul. Hoppade du i det? Nej, jag fick inte det. Man var tvungen att anmäla sig typ så sen 2 dagar innan. Ah, okay, shit. Men jag frågade. Men jag stod där och filmade lite. Sen gick jag och badade. Och man såg folk göra backflips och allt möjligt. Det var nice. Och du gjorde allt det här helt ensam? Mm. Exakt. Fan, hur var det då när man var du inte uttråkad någon gång och bara fuck det här mannen, vad fan gör jag med det? Nej, typ inte. Alltså jag vet inte. Jag är så bestämd också så jag var typ så här, om jag ger upp nu fucking tönt jag. Jag bara, nu har jag sagt att jag ska göra det här både för min skull och typ alla mina följare skull, nu vill jag liksom göra det här. Skulle jag vara helt själv och inte ha sagt något till mina följare, då kanske det hade varit enklare att sluta. Mm.
Men eftersom jag sagt till dem att jag ska cykla ner till Kroatien. Jag har inte sagt till dem att jag ska cykla till Berlin och sen vända och ta ett flyg till Kroatien. Nej, det är klart. Nu måste jag hålla det jag lovar. Liksom. Exakt. Men var du singel då också när du gjorde den här resan? Nej, halvt. Halvt, okej. Okay. Nej, men jag är inte singel nu. Jag har en tjej nu. Ah. Men vi började träffas i våras. Men vi skulle vara ifrån varandra väldigt länge. Så vi sa att vi får se lite vad som händer i sommar. Ja, ah, okej. Okay. Så ni var inte exklusiva? Kan man säga. Nej, exakt. Men nu är vi det. Nu är ni, ja okej. Okay. Ja, men bor här, stenkast härifrån. Ja okej, okay, ja. Vi håller location på den här studien hemlig. Så, vi spårar min iPhone, ja. Ja, nej men vi hade ju i fredags en snubbe som var efterlyst som gäst. Är det sant? Va? Ja. Ajajaj. Ja, jag vet, han var helt efterlyst så vi håller location. Det är inte så att... Det är därför ni har mörklagt och sånt. Ja, exakt. Det, vi befinner oss i Afghanistan just nu. Det, jag skojar, man är säp och kollar säkert på den här podden. 100%. Ja, jag svär. Men hookar du upp med någon brud eller sådär under resan? Träffar ingen? Sådär, så. Men jag träffade, det var typ så här. Men under resans gång, alltså du skulle säga min Sverige-resa. Aha. Då var det. Ja, det var förra sommaren innan jag hade för sig. Då var jag singel liksom. Oj, det var kaos. Alltså. Men det var mer fest också på den resan. Det blev det. Och det var också mer naturligt, för då mina följare bor ju i Sverige. Mina följare bor inte i Tjeckien och Österrike. Så de väntar typ på dig redan? Men typ, det var så ibland. Det var helt sjukt alltså. Och kanske i många andra lite mindre städer så kanske inte de ser, inte för att jag är värsta kändisen. Nej. Du vet så här, det kommer en kille man känner igen. Ja, från TV nyligen. Det blir en grej. Ja, liksom. Men jag förstår. Ja. Typ så här, om man tänker på någon liten stad, jag kommer inte på någon nu, men jag vet inte, Umeå och sånt, det är rätt stora städer ändå. Ja. Men du fattar grejen, det är inte som i Stockholm ser man kändisar här och var liksom. Nej, det är sant faktiskt. Men i alla fall, så jag, mina följare bor ju inte i Prag och Wien och Berlin och sånt. Så jag träffar inte lika många. Men typ när jag skulle till Wien, då lade jag ut så här liksom att imorgon ska jag till Wien. Och jag tänkte, Wien är ändå en stor stad. Eller typ, är du där eller känner du någon som är där? Typ skriv till mig, det hade varit kul att hooka upp med någon. Och då skrev det en tjej typ så här, hej, jag pluggar i Wien. Jag är här typ, vilka dagar kommer du där? Typ jag är svensk och vi kan göra någonting. Fan vad kul. Ja. Träffade jag henne och hennes tre kompisar. Typ fett så här. Kul. Så gick vi ut och festa. Ja. Och vi, typ så här, det var folkfest för det var så här fotbolls-VM damer. Ja. Och Österrike skulle spela mot typ Tyskland då. Så det var typ så här kvartsfinal. Så det blev en folkfest på stan. Ah, jävlar, och vi kollade fotboll ihop. Ja. Och sen så drack vi massa öl. Gick ut och festa. Ja. La jag en extra vilodag där. Så gick vi och badade nästa dag. Och typ så hade det skitsoft liksom. Så det är också kul om man liksom bara öppnar sinnena lite. Och absolut, 100%. Och det blir oftast när man reser ensam. Så är man nästan tvungen att öppna sina sinnen. Exakt, och sådär. Exakt. Och vara lite, du vet, inte så inne i sin mobil. Nej. Man blir mer närvarande i världen typ. Exakt, men det är så. Och då händer häftiga grejer faktiskt. Och det händer egentligen inte alla om man bara vågar liksom. 100%. Och problemet är när vi är i Sverige, då är vi i comfort zone. Och det som händer här är att ibland så går vår hjärna på autopilot för att vi är i en rutin. Vi är på väg till och från jobbet. Alltså vi har gjort det här så många gånger. Så det är svårt att vara närvarande för att det här gör man. Man är som en robot, en maskin. Man bara gör rutinlivet. Men när du bryter det här som mönstret som du gjorde nu under den här sommaren och utsätter dig för spännande nya äventyr. Då måste man vara vaken och vaksam. Dina sinnen är närvarande. Exakt. Du är liksom levande på något sätt. Yeah. Men var det något ställe som du upplevde var läskigt då under resan? Det var en sak som var riktigt läskig. Aha. Eller så här, två saker. Förutom snubben i hotellet då? Ja, okej. Okay, tre år. Nej, men två saker framförallt. Ja. Den ena saken är så jävla sjuk egentligen. Aha. Den var liksom både rolig, spännande men också lite läskig. För det var så här, jag har sett hur många gånger som helst det har varit så här dold kameran och folk har blivit busted och sånt. Mm. Och sen när jag cyklar i typ Alperna från, vad fan var det? Jag tror jag skulle precis in i Bosnien eller något sånt här. Cyklar där i någon uppförsbacke. Så bara typ tutar en bil bakom mig, stannade, vevar de ner rutan. Två snygga tjejer där sitter i bikini. The fuck? Yeah. Två snygga tjejer sitter i bikini och typ så här bara viftar med en Snickers typ. Åh, vill du ha en Snickers? Och jag bara, vad är det här? De typ försöker sno mina organ typ. Exakt, de ska lura mig. Så jag bara stannar jag och så snackar vi lite och sånt typ. Så frågar de sa det så här, nej jag har en Snickers till er habibi. She belongs to the streets. Ja, exakt. Men... Så jag bara, vad är det här? Vem, liksom, fett skönt ju så här. Men jag tänkte hela tiden bara, något ska hända. Och sen så fick jag den Snickersen, började käka så. De bara, vill ha vatten också? Fick jag påfyllt vatten. För jag hade bara två vattenflaskor på cykeln annars. Mm-hmm. Och sen så frågade de, okej, men vad, du var härlig. Vill du med på ett äventyr typ? Jag bara, vänta. Sa de så här, do you wanna come to an adventure? Ja, exakt så typ. Så jag bara, what adventure and where? Typ så här. De pratade engelska. Ja, yeah. Det är bra. De var från Serbien. Men så skulle de, jag vet inte var de hade varit, men de skulle bila ner till Serbien.
Så de bara, oh yeah, but we drive here every year. And typ så här, eller jag kan ta det på svenska. Ja. Så de bara, vi kör här varje år och det finns ett jättefint vattenfall. Man tar bilen, de bara, det är bakåt, tar typ en halvtimme och kör dit. Sen parkerar vi bilen så får vi gå 6 kilometer till ett vattenfall. Och sen där kan vi bada och ha det bra typ. Sen får vi gå tillbaka och sen kan vi skjutsa dig om du vill låsa fast din cykel här. Och jag bara... om något låter att det är för bra för att vara sant, då är det ofta för bra för att vara sant. Jag tänkte först att antingen så kommer de köra mig någonstans och döda mig, eller så kommer de köra mig, så kommer vi typ bada nakna, så kommer de förföra mig, sen kommer någon komma och ta mina kläder och sticka typ. Just det. Och så dels tänkte jag bara, jag hinner inte, för klockan var typ 3 och det hotellet jag skulle vara framme på skulle vara framme senast klockan 5 och jag hade typ så här 4 mil kvar att cykla. Så jag bara, kommer det ta lång tid? Frågar de så här. Så de bara, ja, först ska vi köra en halvtimme och sen ska vi gå 6 kilometer och sen bada och sen gå tillbaka. Så jag bara, långt, alltså. Jag bara, nej, fuck it. Alltså. Ja, 6 kilometer att gå är länge nu. Det var det i någon sån här ravin man skulle gå typ. Och så. Men det hade varit kul. Alltså, hade jag inte haft någon typ så här press på det hotellet att komma fram och hade just jag inte det. Blivit lockad med godis eller så. Så kanske jag gjort det, för det hade varit sjukt nice. Jag lever ofta så att man ska ångra sånt man gör istället för att ångra det man inte gjorde. Nej, inte alltid. Jag sitter inte hålla med mig. Men det hade varit kul i alla fall. Vem vet, då kanske inte hade suttit här idag. Men skulle du sagt ja om de var ännu snyggare än vad de faktiskt var? Nej, det var inte det som avgjorde liksom. Okay. De var nice. Så här. Och hon ena höll på med asmycket cykling. De började följa mig på Instagram så såg jag att de höll på med cykling. Så jag fattade också typ intresset kom där. Just det. Men nu då? Ni följer varandra nu på Instagram? Nej, jag följde tillbaka. Jag kommer aldrig träffa dem igen. Nej, jag fattar. Men såg de normala ut på Instagram då? Om du minns. Faktiskt. Sa du inte, this is kind of weird though? Nej, men även när jag sa inte det, men jag tänkte det hela tiden. Men, okay. Så det var en läskig sak. Fast det var också, men det var inte så läskigt det där. Nej. Egentligen. Det var weird. Mer weird än läskigt. Ja. Men sen så en dag när jag skulle cykla, jag var i södra Ungern, jag skulle cykla in i Slovenien. Det var där. Det var sjuka länder. Och sen så bara... Får jag punktering? Jag bara, nej! Jag bara, ej, fuck. För jag skulle cykla 9 mil den dagen. Det var den kortaste dagen på hela resan jag skulle cykla. Jag mådde så fucking bra. Det var typ 35 grader. Det var typ så här värmebölja. Du vet, så här för varmt nästan. Så jag bara, ska bara njuta idag. Cykla 9 mil. Nej, punka typiskt. Typisk. Punka efter typ 2 mil. Så jag bara... Och jag bor ju inte händig, du ser ju mina naglar. Ja, det där är knas. Ser du som jag kan laga en punktering? Nej, eller? Alltså måla, sitter man seriöst som en man och målar naglar, då ser jag inte dig laga några hjul på däck eller något sånt där. Så lyssnar på opera samtidigt. Och gör du det när du målar naglarna? Nej, jag bara hittar på det. Du lyssnar på så här Hits for Kids, Barbie Girl-grejer. Amy Diamond. Ja, exakt. Men i alla fall. Det sjuka är att jag hade faktiskt nagellack när jag fick punka också. Men jag har inte det ibland, jag får inte jobba med det. Så jag har det bara så här, det. När jag har speciella tillfällen. Och imorgon ska jag bjuda min flickvän på opera. Så jag tänkte att jag ska göra lite spicy. På tal om det var ju typ bara därför jag sa opera. Okay, I alla fall. Och denna släpps inte innan imorgon, va? Den kommer nog släppas alltså i natt faktiskt. Okej, men skitsamma, hon kommer inte att lyssna ändå. Är det hemligt eller? Ja, men jag ska överraska henne. Hon fyllde år i fredags. Okej. Jag ska bjuda henne på opera imorgon. Men kommer du säga det till henne på dagen? Eller? Nej, jag har lämnat. Jag har skrivit en lapp idag. Eller jag är bästa Mr. Romantic. Det är bra, jag gillar det. För jag kommer vakna innan henne imorgon. Mm. Så då lägger jag lapparna typ så här på golvet vid sängen typ. Ja. Så står det typ så här... baby, typ så här, grattis på födelsedagen. Och sen så nästa lapp står det typ så här. Ikväll, typ så här, var klar 17.30. Då kommer jag, dricker vi lite bubbel. 18.00 tar vi taxi. Location, hemlig. Okay. Typ, alltså så här, ändå lite sexigt gjort. Lite det är bra, det är bra. Så, men då får du, om hon hittar podden, är det knas, bror? Ja, faktiskt. Jag förstör ju allting. Ja, det är det. Men i alla fall, vad vi skulle säga, just det, punkteringen. Ja, och opera-punkteringen. Alltså jag är så ohändig så det finns inte bror. Du vet så här, och jag hade fått, när jag köpte cykeln så hade jag fått sånt här repair kit med mig. Så jag hade fått sådana här plåster som man sätter typ på slangen ifall just man får punktering. Gärna i cykelplåster typ. Så tog jag fram ett sånt. Först letade efter, jag typ vände cykeln upp och ner, vred på däcket, hittade så här en stor glasskiva. Tänkte, där var den, du vet så. Och sen tar jag det här plåstret. Lägger på utan på däcket först. Det ska man inte göra. Man ska ju lägga det innan på slangen där det är klart, bror. Vänta en sekund. Lade du plåstret på däcket? Ja. Alltså, va? Alltså på det, du vet om sakerna som är ojämna och sånt. Ja, alltså utanpå. Yeah. Det är som att lägga den på en skosula, inte där inne. Det är som jag ska skrapa knät. Alltså bror, vänta, jag är arg på dig. Det är exakt så här. Tänk om jag skrapar knät. Skäms du inte? Vänta, det är som jag skrapa knät nu och sen lägger ett plåster på jeansen. Typ. Exakt! Mannen, vänta. Vilken ska vi ta?
Jag vet inte vad vi har för ljudeffekter, alltså knas. Det vi får mixa lite. Det där är knas alltså, bror. Här. How dare you? Ja, dumt, okej. Okay. Men i stunden, tänkte du inte så här, det här känns inte rätt? Nej, jag tänkte bara... Du bara, nu har jag lagat skit. Och sen, vet du vad det roliga är sen? För jag snackade med någon polare under tiden och han är skithändig. Mm. Så han sa, han bara, men hitta hålet. Så jag bara, okej. Typ, han bara, vänta, jag måste jobba lite. Ring när du hittar hålet. Så, här. Det bara så det var jag gick han och jobbade med sitt jobb i liksom, Göteborg. Och sen så hittade den här glasskivan, la på plåstret, ringde upp honom igen efter typ 2 minuter. Han bara... Så jag bara, ja, jag har lagt på plåstret nu. Han bara, jävla snabbt, du hittade det. Fan vad skönt. Okej, men bara pumpa upp däcket då. Så börjar pumpa. Och sen så bara, inget sker. Så han bara, hur går det? Jag bara, jävla pip, jävla pump, den funkar inte ens. Vad åt sen på att pumpen inte funkar? Slår jag typ sönder pumpen. Så var järn. Smart, va? Och sen... Han bara, sett på FaceTime så visar jag så att han dör av garv. Alltså, han mobbar mig mer än du mobbar mig nu. Ja, med all rätt, bror. Ja, och sen så förklarar han att jag måste ta av den. Så jag bara, Så i alla fall, så då lyfter jag av däcket liksom. Tar ut den här... Slangen. Exakt, slangen. Ja. Hittar inte hålet på skit länge. Bara, vad händer? Så hittar jag typ ett hål, lagar det, satte på allt igen, provar pumpa upp. Så bara, va? Det går inte igen. Tog ut slangen igen, hittade ett till hål, la där. Jävlar. Och sen så gick det inte igen. Så jag bara, jag har inga fler plåster nu. Så då får jag lyfta av hela däcket, ta av typ så växlarna och sånt. Så hade jag en extra slang med mig också. Ta ut min extra slang, sätter in den i däcket, pumpar upp skiten. Men grejen är att jag hade massor av en liten pump. Alltså, liten. Och sen så... Så det var ingen sån elpump som bara fyllde upp däcket. Liksom. Nej, så det var mycket jobb. Mm, och det blev inte helt perfekt. Och slangen la sig lite fel. Men det funkar fast. Efter 4 timmar... 4 timmar i 35 graders värme. Fy fan. Så, är den här dagen som skulle vara chill? Exakt. Så jag stod i 4 timmar liksom på typ huk och sånt och försökte fixa det här. Till slut. Och grejen var också att jag hade kanske växel 15 i när jag fick punka. Sen när jag satte på allt igen och skruvade på växlarna så satte jag den i växel 1. Så ingen växel 1 till 15 funkar att cykla på sen. Det var bara de högsta. Kaos. Fy fan. Alltså. Så tänker jag, hoppas det kommer en max snart eller någonting. Jag cyklar på bara. Och så en mil senare kommer den Mac och jag bara, hoppas det finns någon sån händig sotarmicke nu. Du vet sånt du sa. Exakt. Hoppas det finns någon sån micke där inne som kan hjälpa mig. Typ. Shout out till alla micke som är händiga. Eller Dragan, Dragan där nere i balken. Exakt. Så jag bara går in där. Nej, det var bara liksom ingen som kunde hjälpa mig. Men de sa att okej, det finns en cykelbutik 5 kilometer in i stan här. Stick dit, det funkar säkert. Sticker dit. Gick du eller tog du cykeln dit? Nej, jag tog cykeln dit. Och det var alltså så här, jag hade ju pumpat upp däcket, men det var inte helt pumpat. Det var liksom inte maxat. Och mina växlar funkade typ inte. Och det var en trög cykling. Exakt, det var ingen bra cykel det där. Alltså. Eller den var bra när den funkade, men inte efter jag pillade på det. Så du fick kämpa dig in dit? Ja, så kom jag till cykelbutiken, började snacka. Så bara, hello, typ så här, I think I have a flat tire. Du vet så här, man är nog, som svensk är man alltså bra på engelska jämfört med andra länder oftast. Så jag bara, hello, I think I have a flat tire, mate. Can you help me? Typ så. Du bara tog med din bästa engelska dialekt. Exakt, typ. Och han bara, Det så, jag bara, my tire, I think it's broken, typ. Han bara, så igen, kolla på mig. Så jag bara, ja, vad fan, vilka ord är det som funkar? Typ så här, bara, kaputt funkar alltid. Så jag bara, bicycle, kaputt. Och så han bara, okej, bring it in. Och så sa han, så tog jag in cykeln. Och så han bara, typ så här. Han såg direkt att det var mycket jobb typ. Han bara, 3 dagar. Så jag bara, vad fuck betyder fuck 3 dagar? Det betyder 3 dagar tydligen. Åh nej! Så jag bara, ha? Han bara, 1, 2, 3 dagar. Så jag bara, 3 days. Han bara, så jag bara, jag kan inte vänta i den här lilla byn i 3 dagar. Vet så. Så jag bara, typ så jag bara, okej, men jag måste i alla fall få någon hjälp. Så jag frågade så bara, can you fill up my tire with some air? Och han bara, Så jag bara, psh, psh. Du vet typ så. Han bara, fattar han direkt igen liksom. Man får göra sig förstå det ibland. Kroppsspråk. Så. Så då fyller han mitt däck med luft med en sån här el, alltså en riktig pump. Riktig, liksom. Och då bara smäller det till liksom. Och så här att det fylls upp automatiskt och slangen hittar rätt liksom. Och sen när han ska lyfta ut min cykel så... tänkte jag att jag ledde ut den precis som jag ledde in den. Men han bara, nej, jag lyfter den över några andra cyklar. Och när han lyfter då, alltså mitt bakhjul har inte lämnat marken sen jag liksom hade satt på det för 1,5 mil sen. Så när han lyfter så bara 3 skruvar och 1/4 och ramlar av och däcket börjar liksom hänga så här. Nej. Så jag bara, shit, tur att detta hände när han ändå var där. Verkligen. Så han bara, så tog han upp de här skruvarna och han bara, bicycle, kaputt. Liksom, vad säger man? Instämde. Så, okay. Och sen så tog han upp de här skruvarna, skruva lite så han bara,
not perfect, okej. Okay, typ så. Alltså, vill jag ge en lite cash för hjälp, så man vägar liksom. Är det sant? Folk är så jävla vänliga och liksom vill hjälpa. Så då cyklade jag 6 mil till den dagen in i Slovenien och växlarna var fortfarande fucked. Däcket var ju bra nu med luft och sånt, men cykeln var ändå lite kaputt fortfarande. Mm. Kom jag till Slovenien, till en stad som heter Lendava. Ingen jättestor stad, fanns typ 5 restauranger kanske, max 1 hotell, det var det jag bodde på. Och lite så här, en vingård och lite sånt. Nice. Kommer till den här staden, lägger ut på Instagram typ så här, bara jag skulle göra en storytime om vad som hände idag med punkteringen så här. Så börjar jag berätta så här och så säger jag bara okej, okay, och nu är jag i Lendava. Om det finns någon som känner någon här som kan någonting med cyklar så säg till. För jag har sökt på Google, det finns inte en cykelmekaniker typ så här. Och då sjuka är att då är det en tjej som skriver så här, shout out till henne som räddade min cykelresa. Hon bara, min pappa är från Lendava. Hans barndomskompis har ägt en cykelbutik i Lendava. Här sjuk. Är hans typ telefonnummer och hemadress. Ring honom. Fuck vad sjukt. Det är så sjukt. Så jag bara, ej jävla kuk. Så ringer det här numret och så börjar han snacka så och ljugga direkt liksom. Och så jag bara, I need help with a bicycle. Han bara, where are you? Så jag bara, Lendava. Han bara, where are you from? Jag bara, Sweden. Han bara, with a bicycle. Så han bara, okej, okay, kom 3 nästa dag då. Så hade jag lagt en extra vilodag där. Jag var ju väldigt spontan. Jag bokade ingenting, inga boenden i förväg. Jag bokade alltid samma dag. Så. Ja, där du hamnar bara, här ska bo en natt. Exakt, så bara tog du in någonstans. Exakt, typ så. Så jag stack till honom 3 och så, du vet, en händig man, de kan fixa den cykeln på 5 minuter typ. Så han bara lyfte upp cykeln, ändrade växlarna, skruvade fast en skruv, han bara okej, done, typ så här. Så jag bara, nice, det tog 5 minuter. Så jag bara okej, typ hur mycket cash vill du ha? Det här lite, jag hade lite loco-pengar, jag hade euro, allt möjligt så här. Så han bara, nej, just stay, take a drink, typ så här, tell me about your adventure. Åh, oh, vad kul! Ej, vad fett, vet du så här. Så berättade han att det var hans pappa som ägde vingården i den byn. Uh-huh. Så han bara, så vi får massa vin och sen spär vi ut med lite vodka. Du måste smaka. Vi kallar det som spritzer eller vad man säger. Aperol, nej. Nej, inte aperol sprits, men det finns en sån juggedrink som är typ så spritzer. Att det är känt. Okay. Han bara, fast vi gör den ännu starkare, lite som hembränt typ. Så, så nu ska jag sitta här och dricka hembränt i Slovenien. Ja, fan vad kul. Yeah. Så jag stannade där i nästan en timme och drack typ så här 4-5 sådana glas och blev skitfull. Nice. Jag måste sticka hem nu innan jag däckar här. Så cyklar jag hem och de vägrar ta betalt också. Jag lämnar liksom pengar så här och de bara nej, typ stoppa ner i fickan. Så till slut, jag hade så ungerska pengar. Jag bara, jag kommer aldrig mer vara unger. Så jag la det så under typ så här lite verktyg. Och sen så precis när jag stack, jag bara, kolla där. Så, sen tog du cykeln. Exakt, så att de inte skulle ge tillbaka det. För jag ville ändå visa uppskattning. Såklart. Och sen så funkar min cykel och sen cyklar jag vidare. Och sen den återgick till normal egentligen. Ja, exakt. Exakt. Nice. Och växlarna funkar och däcket var bra och allting. Och sen... cykla vidare från Slovenien in i Kroatien och sen in i Bosnien. Och det var här jag var på den här dykartävlingen. Och jag badade i Una-floden. Fy fan vad fint det är där. Okay. Riktigt fint. Vad är det som är fint? Är den så här genomskinlig blå eller vadå? Alltså allt möjligt. Och det är typ stora feta fiskar där. Och det är askallt och det är typ lite vattenfall. Det är många som gör som rafting i den floden. Okay. Så det är skitfint. Och helt genomskinligt allting. Mm. Men utöver det var inget sketchy, läskigt som hände typ så här någonting. Nej. Men det värsta som hände på cykelresan var punkteringen. När jag cyklade genom Sverige, det var typ det jag fruktade då, bara hoppas jag inte får en punktering för jag är så jävla ohändig. Och så då lyckades jag inte få någonting. Men nu tur, fick jag en. Men det löste ändå sig väldigt bra att du hade den här tjejen just i den fucking stan. Ja, vad är oddsen? Vad fan är oddsen? Det är men det är så typiskt att när man verkligen lever för en gångs skull, då sker sån här sjuka. Exakt. Spännande grejer liksom. Och det sjuka är att om jag hade cyklat med en kompis eller 3-4 kompisar, då kanske jag inte hade berättat allt det här för mina följare. För då hade vi själv snackat om det och bara, känner någon här? Nej, vi känner ingen här. Okej, fuck it. Vi tar oss till nästa stad. Eller exakt. Men eftersom jag var själv, jag var ju själv, men det var ju som att jag gjorde det med mina följare typ. Så då engagerade jag dem så mycket liksom. Typ träffade någon i Wien och någon här och där och sen... Någon, när jag kom fram till Kroatien så träffade jag några där. Och han jag berättade om som jag åkte till Paradise Hotel med, Dennis. Han driver ju företag där nere. Han har 3-4 segelbåtar som han liksom hyr ut. Det är hans grej. Charterföretag. Så när jag kom ner dit skulle jag vänta på mina föräldrar och lite kompisar sånt som vi skulle segla på vår båt sen i några veckor. Så seglade jag med honom några dagar först, hans gäster. Så fick jag liksom catch up med honom och träffa massa roligt folk. Men var du trött mot slutet? Det var så här, nu vill jag bara komma fram. Alltså, pallar inte. Alltså nej, typ inte. Alltså, det var så här, desto längre det gick, desto längre kunde jag fortsätta egentligen. Är det sant? Ja, det var det verkligen. Alltså, nej, det enda var att när jag kom fram till Split
som ligger i Kroatien. Det var den staden jag skulle till. Och sen nästa dag, jag bara boom, nu är jag framme i Split. Ställde mig typ så här i hamnen, bad folk ta bilder på mig eller ut på Instagram. Ja, jag såg det där också. Och sen efter det, jag bara, okej, nu är jag i Split, men fuck, båten är i Trogir. Det är typ så här 1,5 mil dit kanske. Ja. Då var jag så här bara, jag kommer absolut inte cykla tillbaka nu. Jag har fan cyklat hela vägen hit. Så jag tog stopp upp cykeln på en buss. Satt mig på bussen och åkte dit. Ja. 1,5 mil. Och jag har precis cyklat 200 mil. Så jag trodde bara sitta här inne att okej, nu var jag klar. Ah, nu ska klar, jag inte cykla, men jag är klar. Vad fan ska jag cykla där för? Det är så. Men jag hade kunnat, alltså, om man tänker benmässigt, huvudmässigt, rumpmässigt och bara så här, jag hade lätt kunnat fortsätta cykla 200 mil till. Alltså, jag fattar. Med men jag samma tror, schema typ. Ja, men jag tror du tänkte eftersom att du hade det där som mål. Du nådde målet så du bara fuck it nu. Exakt, men det var verkligen så. Det var verkligen så. Du ser aldrig en fotbollsspelare spela 90 minuter och sen bara okej, jag ska gå ut och kicka lite efter matchen. Nej, inte efter matchen. Man har hört att vissa tränar mer efter träningen. Mm, exakt. Efter match, jag vet, jag har inte hört det i alla fall. Nej. Ja, men fan vilken sjuk jävla resa, mannen. Spännande. Och sen seglar jag där. Ja, det blev nästan 3 veckor i Kroatien. Och det är så jävla fint där. Och härligt folk och allting. Så det var nice. Nej, jag hade varit i Kroatien faktiskt. Nej. Mm, kommer, vi kör livepodd från segelbåten. Ja, lätt mannen. Vi tar med hela utrustningen. Lamporna och allting. Lätt fan. Ja, okej. Men du berättar ju att så här, ja, jag kunde fortsätta och grejer. Tänker du någonting i framtiden? Att det blir ännu längre cykeltur? Eller tror du är färdig med cyklandet nu? Alltså, jag vet inte, det är ju inte liksom själva cyklingen som jag gillar egentligen, utan det är själva äventyret. Mm. Som i vintras då, jag vet inte, jag är lite crazy om mig. Jag fick höra så här att Vasaloppet fyller 100 år. Så jag bara, va? Varför ingen bjudit in mig? Jag vill vara där 4. Tänk om det är så show och fest och sånt. Just så ingen bjudit in mig till Vasaloppet. Så typ 4 veckor innan Vasaloppet ska äga rum, fixar jag en biljett, övertalar en polare, samma polare, shout out till Johan, han som heter mig med punkteringen på FaceTime. Övertala honom också att hänga med till Vasaloppet. Så sa jag, okej, jag har aldrig åkt längdskidor innan i hela mitt liv. Men jag kommer ändå slakta det här jävla Vasaloppet. Alla snackar så mycket om typ. Och han hade aldrig åkt längdskidor innan. Så vi, men skidor har du åkt väl? Eller? Ja, vanliga skidor har jag åkt jättemycket, men aldrig längdskidor. Så jag tog min pappas längdskidor från garaget, farmor och farfars garage. De har säkert legat där i 15 år. Typ. Och jag tänkte inte så på att man behövde valla skidorna och sånt. Man ska tydligen ha fäste, för när man går i uppförsbacke så ska det kunna nästan gå upp. Ja, det tänkte inte jag på med längdskidåkning. Jag tänkte bara att man skulle ha bra glid. Så jag kände på dem så här under och bara, ja, de glider bra. Först uppförsbacken bara glider bak. Så nej, här, men knas. Men ja, jag klarade hela Vasaloppet och jag gjorde det på typ så 9 timmar eller någonting. Och det är 9 mil, så det är ändå. Det är fan bra. Ja, alla bra säger att det är bra. Det är jävligt bra för att vara utan klister, kan jag säga i alla fall. Om ni gör Vasaloppet, sätt på vallning då, för annars går det åt helvete. Men är det klister så att fotstödet är fast eller? Ja, men det, man klistrar typ åt ett håll om jag fattar det. Så du ska kunna glida framåt. Mm. Men sen när du sätter liksom skidorna som åker bakåt, det är då klistret tar emot. Så du kan gå upp för backar och sånt. Just det. Nu istället varje backe jag gled bakåt. Ah, så jag gled in i folk bakom. Folk började så här säga, gå ut från spåret. Ja. Sånt. Och jag bara, tjo. Så då gjorde jag det. Du bara, kan du inte cykla eller? Ja, exakt. Har du sett den här videon? Och sen typ, för när var det i våras någon gång när det var Stockholm Marathon. Just det. Så var det någon på jobbet som sa så här, jag jobbar på en restaurang, så sa de på lördagen när jag jobbade att ja, nästa vecka blir det nog inte så mycket att göra för då är det Stockholm Marathon. Och jag bara, va? Stockholm Marathon? Alltså vad nej. Jag bara, vad fett. Va? Ska många här från jobbet springa? Har vi platser? Du vet så här, i företagets namn kan man ta en plats och sånt. Så min chef bara, men du ska jobba på lördag. Så jag bara, fuck. Jag bara, men om jag springer maraton får jag vara ledig då? Hon bara, ja, om du springer maraton så får du bli ledig. Och om du klarar det så måste du komma hit sen och äta och dricka. Nice. Så jag bara, ej, jag ska fucking springa maraton. Så jag köpte en biljett samma dag, en vecka innan. Jag har inte varit ute och sprungit sen 2011 typ. Nej. Ja, men du vet så här, jag löper inte, jag tränar inte så jättemycket. Jag har en rätt så aktiv livs, alltså aktiv vardag när jag går mycket och så här. Måla naglarna, måste exakt. Så jag är väl liksom rätt så aktiv, men jag tränar inte, och jag tränar absolut inte för ett maraton. Nej. Men jag har spelat fotboll innan och har väl bra grundkondition och så här. Så jag köper en biljett en vecka innan. På måndagen typ, går ut och joggar typ 1 mil. Och bara, en mil, vad är tungt det någon? Ja, alltså, ska jag springa 4,2 mil på lördag. Damn, det är och mycket sen alltså. Så springer jag igen på onsdagen, 1 mil. Och sen så bara, okej, nu måste jag vila upp mig för maratonet. Och sen bara slaktar jag maratonet 4,2 mil på typ 4 timmar och 10 minuter. Ja, fan sjukt ju. Jag är faktiskt asfalt. Men var det på grund av att alltså, man hamnar man i någon trans när alla andra också springer och är i det modet? Så att det man är också blir, så, och det blir lite folkfest av det också. Alltså så här,
längs maratonet så var det ibland liveband. Ah, folk shit. Står och delar ut dricka och så står det någon liten tjej eller kille där ibland som bara, oh my god, Oscar från TikTok. Typ. Och jag bara, what's up? Fick energi av det liksom. Lyssnade på musik, snackade med polare i telefon. Jag ringde en polare efter typ 3 mil. Han bara, typ fan skulle möta upp mig på ett ställe. Så han bara, var redo och sånt. Så jag bara, typ vid Mariatorget och sånt. Typ. Han bara, fan kan du snacka? Då springer 3 mil. Jag bara, fan, jag bara bestämt mig för att klara det nu. Jag kommer in i mål. Skulle jag bryta ett ben, jag hade typ gått på händer in i mål. Du hade haltat in. Ja, men typ. Jag vet inte, bara bestämd liksom. Just det, var det det maratonet när det var typ 3 personer från Nigeria som sprang åt fel jag håll? Jag var en av dem. Ja, va? Men de skulle typ vunnit eller någonting. Ja, de skulle slå ett rekord. Det är det, alltså. Visst. Jag kommer inte ihåg exakt. Vem är det som har rekordet? Ingen aning, ingen aning. Okay. Men det är typ så på 2 timmar eller någonting. Oh, jävlar. Det är helt sjukt, de springer. Det är inte bara så de joggar. Nej, de löper. Det sjuka är att de guidade fel, typ 800 meter eller en kilometer dit, så fick de springa tillbaka en kilometer till typ, och sen fortsätta, och då hade de blivit omsprungna eller något sånt. Såklart, bror, en hel kilometer, det är fan mycket alltså. Ja, det är sjukt, det är synd om dem alltså. Ja, verkligen, de kommer hela vägen, så blir de guidade fel också. Exakt. Men också jag, på maratonet, jag bara, fuck det här jävla maratonet, jag ska göra en vlogg av det. Så jag började filma så när jag sprang och sånt. Folk springer där och svettas och sånt. Just jag springer där och snackar, bara, tjo, nu har jag kommit 2 mil. Men nu har du inte varit så aktiv på TikTok och sådär. Nej, jag var ju på min cykelresa lite varje dag. Och sen, var det jobbigt då, att behöva göra, tänka på det också? Nej, det var typ kul. Det var typ det som fick mig att ha något att göra också under resans gång. För det var så här, när jag cyklade ibland, jag hade så här Google Maps i öronen liksom. Så ibland kunde jag få upp så av Google Maps typ, sväng höger. Så jag bara, okej, sväng höger. Och sen bara, fortsätt på den här vägen i 38 kilometer. Jag bara, okej, då ska jag vara på den här vägen i flera timmar. Du vet, så här. Och då var det typ så här majsfält som var typ så här 4 mil långa. Du vet, det händer inte så mycket. Så typ ta upp mobilen ibland. Så bara, oj, en räv kommer där. Så bara filmar jag typ räven och sånt. Och bara typ säger till min TikTok liksom, ej, såg ni räven? Eller du vet, det är bara dumma mig egentligen. Men det hade något att göra. Man hade någon att snacka med. Sen så jag lyssnade på musik, poddar, snackade lite med kompisar i telefon. Ibland tog jag av allt och bara njöt av att vara ensam också. För man vet ju själv vilken stress man lever i här hemma. Liksom. Rensa hjärnan lite. Exakt, lite så. Och det är rätt nice för det är typ så här, man får lite perspektiv på saker och ting också. Om vi ska bli så här djupare. Mm. Men man cyklar förbi mycket i de länderna jag var i. Det är rätt mycket typ så fattigdom också om man jämför med typ, jag vet inte, Sverige eller Stockholm eller Stockholms innerstad som man befinner sig i mest kanske. Så här, och det, man liksom får uppskattning och saker och ting, man får perspektiv. Man ser liksom bilar som man såg i Sverige för typ 30 år sedan och så här. Men så är det värsta grejen där. Så det är rätt kul också att göra något sånt, få perspektiv och inte bara vara kvar i samma bubbla alltid. Nej, så att man fattar, för här vi jämför oss kanske väldigt mycket med andra människor vi ser i sociala medier, och oftast är det människor från USA, England, du vet så här. Och folk det går väldigt bra för. Som extremt bra för. Och så glömmer vi bort att verkligheten ser faktiskt inte ut så där. Exakt. Och sen nu när man jämför sig med dem man cyklar förbi så fattar man att man har det bra. Exakt, exakt. Så att det är verkligen som du säger, man får perspektiv och inser att världen är inte den här jävla bubblan vi har. Nej, här exakt, uppe. Det exakt. Är mycket större än så. Exakt. Men och det var skitkul att liksom göra hela den här resan med mina följare på både Instagram och TikTok, mest TikTok. Men nu då, vill du inte tillbaka och göra saker på TikTok? Jo, men typ, jag gillar alltid att ha något äventyr jag längtar efter. Så jag börjar redan nu spåna lite, okej, vad är nästa grej? Men vem vet, det kanske dyker upp något. Jag kanske får höra om att något, jag vet inte, det kanske finns något här i Stockholm som händer om några veckor som jag får höra om då. Så okej, fuck it, vi kör. Eller så får vi se, men jag har några saker. Min mamma gav mig faktiskt en idé som hon ångrar att hon gav mig. Aha, vadå då? För det är så här, jag har ju cyklat genom hela Sverige. Hon sa det så här skämtsamt. Ja, sen bara, va? Det där var en bra idé. Ja, nej, stackars mamma. Där. Vi har ju cyklat genom hela Sverige nu. Och Sverige är det landet som ligger liksom högst upp mot Nordpolen nästan. Så här. Och jag har varit hela vägen upp i Kiruna. Och sen så cyklar jag från Sverige ner till Kroatien. Och där vi har båten, man kan segla över till Afrika. Så hon gav mig en sån här idé. Hon bara, tänk om du skulle segla här till Afrika och sen ta dig genom Afrika. Då kan man ju säga att du har tagit dig från Nordpolen till Sydpolen. Så jag bara, hej. Fan vad sjukt. Mamma, du vet så här. Men bror, cykla genom Afrika is no joke. Och det var då hon sa, nej, jag skulle aldrig sagt det där. Så vem vet, någon dag kanske. Jag såg en dokumentär på Netflix faktiskt. Det var en snubbe som jobbade i England och fick för sig att cykla till Sydafrika från England. Ja, jag tror det finns att se på Netflix. Ja, jag ska kolla den. Gör det. Det var någon, han jobbade som typ revisor eller något sånt där. Han var iranier faktiskt också. Så han var iranier? Ja, iraker. Mina kusiner är iranier. Är de halviranier då eller? Nej, de är hel. Eller så här, det är min farbror som är gift med en iranier. Ja, okej.
Just det, ja. Nej, så vad heter det? Han cyklade ner till Sydafrika med en bror. Det där var no joke, brorsan. Det är inga asfaltsvägar, så om du tror det liksom. Jag vet. Det är djungel, bror. Men vi får säga, en annan rolig grej jag sett också, det är typ att om man har en cykel, eller kanske gör det med en moppe istället eller något. Men egentligen vill jag göra någonting med fysiskt, för jag vill att det ska vara en utmaning. Om man tar en moppe så är det kanske inte lika mycket utmaning. Nej. Men i alla fall att doppa bakhjulet i typ i havet i New York och sen doppa framhjulet i havet i LA. Ta sig genom USA, coast to coast. Det har varit fett. Sen om man gör det på cykel eller moppe eller vad som helst. Det tror jag är lite mer safe faktiskt. Nu har jag testat att göra sådana här äventyr själv. Och det är kul, men jag har också velat testa att göra det med någon. Så jag försöker övertala någon polare och hänga med mig. Tjejen då? Jag vet inte, jag tror inte hon gillar cykla så mycket. Ja, jag fattar. Men jag har någon polare som är jävligt sugen liksom. Ja, det låter fett spännande faktiskt. Nej, men kolla på den här dokumentären. Alltså problemet med där i Afrika, han fick typ malaria och grejer också. Det är det, bror. Alltså, det är riktiga hardships där nere. Det är inte jokes liksom så. Nej, det är det. Men okej då, Zacke. Fan, vi har snackat i en timme. Exakt nu, en timme faktiskt. Exakt en timme och 9-10 sekunder. Wow, shit. Ja, så att fan, jag tycker vi har fått fett bra content här faktiskt. Men nice, det glädjer mig. Din story har varit fett kul att höra. Och som sagt, dina videos på TikTok var skitnice och inspirerande. Och det var så här, man blev glad när man såg dem. De var positiva av någon anledning. Och du, ja, men jag är positiv. Det är du är faktiskt det. Du har någon skön energi, du är lätt att prata med. Och så här, bara chill liksom. Faktiskt, så att jävligt kul att ha det här, Zacke, och du är fan välkommen tillbaka i framtiden. Tack så mycket, vi kör nästa podd i Kroatien och på segelbåten. Ja, eller så kör vi med ett gäng med ett sällskap, så har vi ett gäng här och pratar skit om allt och ingenting. Sånt gör vi också ibland här i podden. Men då får du inte ha sådana där naglar. Det är illegal här, men den här gången accepterar vi det, okej? Okay? Nej, jag skojar bara, bror. Du får ha vad fan du vill. Det är lugnt. Men, du ser mina tånaglar, eller? Nej, bror. Det räcker. Är de också målade? Nej, inte då. Fuck, tack så mycket. De är rosa säkert. Du får se efter. Nej, vi bryter nu. Vi bryter. Jalla, jag glider med det här bak. Det är jag driver. Okej, då, Zacke. Har du något slutord? Nej, vänner. Följ mig på TikTok, Instagram. Det kommer. Jag är inte aktiv varje dag där. Jag är... Vänner, tycker inte det är så jättekul att influenserna, det inte händer så mycket. Men när jag gör sådana äventyr, cykelresor och sånt och tycker det är hur kul som helst, så håll utkik där. Dunder. Vad heter det på Instagram och sånt? Oskar Zackrisson. Oskar med C och sen Zackrisson med Z. Och sen brukar jag dyka upp där någonstans. Dunder. Ja, jag skriver namnet i beskrivningen i videon också. Och mina damer och herrar, om ni har lyssnat på hela det här avsnittet, så likea gärna det. Ge tummen upp på YouTube, subscriba till kanalen och ge oss 5 stjärnor på Spotify. Dela det med era nära och kära. Det vore jätte hjälpsamt för podden att växa. Och ännu en gång, Zacke, tusen tack att du kom hit. Det var fett tack kul att höra din story. Och glöm inte att komma till Skrattfabriken. Just det, fan. Hey. Alltså jag kan inte sånt här. Så dum jag är. Stand-up-säsongen har ju börjat också. Och håll koll på min Instagram, @AliGhimself. Jag driver en egen stand-up-klubb som heter Skrattfabriken. Ligger i Sundbyberg. Så om ni vill så är ni välkomna att se mig och andra riktigt sköna komiker där. Och jag har sett honom köra stand-up. Det är bara att komma dit. Broder. Okej, tack så bra, Zacke. Alla, vi ses. Ha det bra. Tjo.